Nu är vi på Sveriges House. Vi ska till gate snart. Flyget går 12.55 och nu är det 12.11. Jag köpte en bok, alltså sjukaste. Denna har jag köpt. Så det ska bli kul. Jag kommer nog läsa kanske en sida. Innan jag ska snart. Jag ska försöka i alla fall, tänker jag. Att läsa. Och jag är här. Alltså de här är skitgoda. Det är så här booster lemonade. Asgod. Nu har vi kommit till lägenheten. Den är här. Hemma. Och här är Tyra. Här är poolen. Och där är Tyra. Till Volvo och låsa. Nu ska vi gå och äta. Kolla kackalacka. Wow. Här är min outfit. Tack. Väldigt fin skulle jag säga. Nej, jag kan filma dig. Men... Var är din klänning från? Den var jättefin. Den är från Naked. Och Emma. Den är från Sara. Den var med jättefin. Tack. Wow. Kolla vad fint det är. Alltså, är kackelagen farlig? Eller varför är man så rädd? De var bara äckliga. Kommer du Tyras huvud mitt i min fina filmvisning? Vi har ätit. Jag glömde filma som vanligt. Och kolla med Nike. Alltså... Ser man att vi turister när vi går så här? Jag tror inte det. Tyra med sitt keps. Gran Canaria. Vi har madrassen här då, så nu ska vi stranda imorgon. Men nu ska vi hem. Jag vet nu vad vi ska göra. Vi är på stranden. Vi har precis badat. Och klockan är typ 11. Vi har öppnat en cider. Tyra sitter och läser. Inte bara fram boken för att jag tog fram kameran. De brukar inte näsa oss. Men vi ska i alla fall sola lite här. Så här ser det ut på stranden. Vi har fixat oss nu. Jag ska bara visa min outfit sen så får ni. Jag har en klänning på mig som jag faktiskt aldrig har använt förut. Så här ser den ut. Den är från New York faktiskt. Kalla vad fin! Det här är Tyras outfit. Support the channel. För att hon får snart 20 000 prenumeranter på YouTube. Ja, min outfit. Det är därför vi dricker innan middagen idag. Min outfit är från Oldie. Eller en Oldie klänning. Nu ska vi gå och äta snart. Säg om en timme typ. Och vi har ju då börjat med något nytt. Och det är före innan middagen. Ja, vi testar om det går. Eller om vi inte kommer klara det fler dagar. Ja. Oj, du trampar på. Då säger man ursäkta. Ursäkta mig. Och här sitter Tuva med. Filma jag inte. Och där är Emma. Och här är vårt DIY-krökbord som har suttit här. Och där är Tyras krökbord som har suttit där. Visa utsikten. Ja, vi måste visa. Men jag tror att jag visat det, men då får vi se igen. Här bor vi. Kolla vad fint. Här kan vi till och med sola. Om man inte liksom orkar gå ner till poolen som ligger där. Alltså det är fortfarande folk vid poolen. De har någon så här annan rutin. För det är aldrig någon där när vi vaknar. Men det är alltid folk där när vi liksom ska ut. Eller sen på staten. Imorgon ska vi nog faktiskt ut. Det ska vi inte idag dock. Ska jag börja till mina? Ja. En smerad av ice. En glas vin. En shot. En smerad av ice. En glas vin. En halva shot igen. Och ett halvt glas vin igen. Så sju är jag uppe på. Okej, vloggen fattar! Nej, det här är min åttonde då ikväll. Och jag sa att du inte fyra innan. Nu är vi på väg till en restaurang. Jag har ingen aning vad det blir för något. Men jag hoppas att vi är där snart. För jag är väldigt vi går sömnaden. Kolla, min väska har gått sönder så det är en tår. Nu sticker ut där. Vad snyggt. Vi har då ätit precis och vi har sett Aperol. Vi har druckit sangria. Nej, jag menar Aperol. Den var faktiskt inte jättegod. Jag har fått en folk som beställde den. Jag har luckat upp. Tyra spelade ketchup på hela Tyras klänning. Om de vill se. Jag har gömt det här nu. Men nu så har vi här. Men gud, det ser ut som en fläck där. Vad är det där? Oj, det ser ut som att hon mår lite dåligt över det.
Okej, håll käften, det var inte så farligt. Och sen har ju någon, det är någonting med mina skor idag också. Men det tar vi en annan gång. Det tar vi inte på långt. Jag har i alla fall rätit upp. Jag är ju nykter i alla fall. Det kan vi alla det kan vi alla säga att hon absolut inte är. Emma, jag beställer på mojito. Såklart, mojito och yoghurt. Tara beställer Heineken. Och Emma beställer också. Fredag. Vadå, de kommer inte försvinna någonstans? 23.00. Vi ska hitta bussen. Men nu är det 23.30 någonting. Ingen aning. Nu är det drama som vanligt. Det är alltid drama mellan alla dessa tre. Förutom jag, för alla är glada att det är drama. Känner ni vad? Ni för mig lite i alla fall. Alltså, så vi ska testa nattlivet i Grankan. Vi ska testa nattlivet i Grankan. Men vi får inte ha så hög musik. Och ni kommer följa med på allt. Kommer ni inte kaffe upp? Ni kommer glömma. Ni känner väl stämningen genom. Det är liksom det är bråkat som fan. Ja. Men det är för två hyresvärdar på våningen. Jag skulle döda en kackelacka och bara slå sönder hela golvet. Ja, hon bara kraschar där. Och då vickar han oss där uppe. Det ser ut som en reklam och smirnaff. Ni vet, jag skojar, det var ingen reklam. Skål på den. Hi out, vi check. Tisha och kjol, leopard kjol liksom. Halv gick ner och nu om 10. Vi bara skulle gå med en halv kvar. Om 3. Hej Tyra och Tyva då. Vi klämmer mina fötterna. Och vi är lite för exakerade och har gått omgången. Okej, nu är en taxi. Ja, och han kände på väg till någon sådär bar. Gran Canaria. Han har kört en omväg, det vet vi. Ja, han har kört runt i cirklar för att vi ska betala min pengar till honom. Thank you for the ride. Okej, nu är vi på Gran Canarias bargata. Nu är vi på Gran Canarias bargata. Känn tempen. Här är tempen. Tempen är noll just nu. Tempen är noll. Det finns ingen temp här. Nu går vi förbi och säljer det här glad. Jag finner inga YouTube-videor som vi kan dansa. Okej, nu ska vi ta en drink på detta stället. Och sen går vi. Ja, så här ser det ut. Please like destroy my camera. I need to see on YouTube. Nej, det var så hål där, ja. Var ska sätta den? Nej, it's a hole. You only see my eyebrows there. There, we can see. Okay, yeah, good. Okay, it's a little bit trasig. Varför hoppar den? Jag skruvar på rosterna på hand tog sönder innan. Jag skruvar till den bara. Matilda har salt. This glass of wine. No, lemon number one. Lemon.
Okej. Han gör det fel. Okej, han lurade oss, han som är här. Yes, kolla vad tålen är. Tack så mycket, han lurade oss. Hejdå. Du lurade oss på pengar. Hejdå. Så vi hängde med huset. Jag kan åka. Framför alla. Ja. Nej, alltså vi var stor publik. Filma publiken. Men vi sög inte, vi var fan bäst. Nej, alla vi skulle oss. Sett, vi skulle filma det faktiskt. Jag filmade och vi var bäst. Ja. Men ni kommer inte få se filmen för så bra var det inte. Polisen är framme nu så har ni. Vi kommer att vlogga. Vi blev tagna av polis, ja. Vi blev tagna av polisen igår, så vi vill inte bli det idag. Nej, vi vill inte idag, inte idag är snälla. Alltså i Sverige är det enough. Jag tror det inte skulle vara lika illa här. Men det är fan lika illa här. Alltså de tog sig gå direkt. Nu känner man faktiskt spark 2-2. Baten är när kär i Matilda. Nej. Stelt nu när man kan en enda låt. You like Bruce Springsteen? I love Bruce Springsteen. She has been to a concert. Yeah, in Stockholm. USA. Born in the USA. That is my favorite. Alltså stackar mår skit. Stackar mår skit. Kolla 465, det är inte så. Okej, nu är vi på vår första bar. Och det är Relaxa Baby. Relaxa Baby.
vi fick en drink här som vi har druckit upp nu. Och så fick man en gratis shot. Det älskar vi, eller hur? Ja, filma svenska. Och sen, vi hittade svenska där borta. Vi tror att de är svenska. Vi filmar dem nu. Danska kanske, möjligtvis. Ja. Oj, han är lite full som ni ser. Alltså, badgatan här är ju sjuk! What's your name? Emily. Matilda. Tessa. I like your hair. Thank you. Yeah. English. Speak English, no? Yes, English. Autograms, yes, same. Så jättegott. Här är min outfit. Jag älskar mina klänningar faktiskt. Alltså jag måste köpa fler. Jag sminkar mig lite grann bara, men inte mascara eller så. För det faller vi inte. Och sen ska vi nog bara ha myskväll då. Vi har varit ute nu både fredag och lördag. Så jag tror inte vi ska ut något mer nu. Vi är här tills tisdag typ. Onsdag. Och kväll. Oj, det är verkligen snart. Det är liksom casual musik i den här regeln. Vi är här och hoppar på Morgan Mån heter det. Och nu är vi på Bärska. Så jag har tagit på en kjol och en klänning. Jag är lite osäker på den här för att jag gillar så mycket party. Alltså, jag gillar inte riktigt exakt detta med barnmönstret. Men vi vill testa. Och jag ska försöka visa er detta med alltså. Det är så fint. Oj, vad brun! Nu sitter vi här och vi ska såna åt på restaurantet. Antivare! Restaurantet! Vi dricker lite cider. Lite bryr du mig. Vi dricker cider och äter barnost. Den här rekommenderar vi inte. Det är en kackerlacka. Okej. Okay. Jag skickar filmen till kackerlacka. Till jackerlacka. Nej. Jag skickar kameran till jackerlacka kackerlacka var en jävla motherfucky. Okej, jag skickar mobilen till den som har
Jag vill inte ta med. Jag skickar kameran till den som träffade en spanjor på klubben och som sen jagade henne över hela bargatan. Okej, okay, jag skickar mobilen till någon som inte kan gå en sekund utan en enhet i handen. Nej, nu är det på ner. Jag skickar mobilen till den som somnade igår. Vi skulle kolla på en mysig liten filmkväll, men som somnade efter 2 minuter in i filmen. Och sen så, fast egentligen lyssnade på allt vi snackade om. Så varje gång vi sa någonting om henne så bara väcktes hon och bara slog oss. Den personen skickar jag till. Jag skickar mobilen till den som la en jävla gigantisk träd under min kudde när jag vaknade på mitt i natten, som la en jävla, eller nej, alltså trädlöv, alltså massa löv, alltså gigantisk löv. Jag skickar mobilen till den när hon la sig. Jag skickar mobilen till det här stället. Hur räcker det?